Det som jag gillar hos den här tjejen. Hon tar dem direkt ur hans kassaskåp. Kontanta pengar har ingen historia. Fan, då kan man ju leta överallt. Nej. Minns du prästfan som tyckte att han såg en tjej på tåget med en äkta mané? Vart var det tåget på väg? Uppsala? Ja. Han ville bli bedömd som en dramatisk målare. Menar att hans målningar var moderna moraliska ämnen, liknande uppträdanden på teater. Och det här gravyren har sitt absolut speciella intresse därför att vi ser i bildrummet människor av typ tjuvar och horor prostituerade. Eller personer. Det var ytterst ovanligt i dåtida officiell konst och framförallt ovanligt därför blåa ögon och din svarta lilla själ. Jag gick på en nit igen fast jag kände dig så väl. Dina tänder låg så vita, dina ögon glänste blå. Man då en idiot om man glömmer att min själ är svart som sol. Är man då en idiot om man glömmer att din själ är svart som sol. Scotch and soda. Yes, sir. Psst. Tell me, these girls, are they hookers? Well, sir, I wouldn't recommend that expression. You know, this is a first class hotel. Oh, I see. You see, the most of the girls you see here, they are very high qualified. I don't doubt that. How much do they charge? Sir? You know, geld, money. See, I'm a businessman and I don't want to be cheated. It's my profession. If you want it cheap, I think there are other places. No. I want nothing but the best. Any particular girl you like? The blonde at the end over here. Thank you.
Hej. Kan jag få snacka lite med dig? Jag skulle gärna vilja fråga dig lite. Du är ny här, va? Ja. Du måste ha läst konsthistoria förr. Ja, hur så? Ja, man kommer inte dimpande mitt i högbarocken och allting. Ja, hur då menar du? Jag menar, man börjar ju med antiken. Man börjar ju inte med högbarocken. Ja, det har du kanske rätt till. Nej. Jag vet nog egentligen inte ett dyft om konsthistorien. Jag är från polisen. Nej. Nej, nu skojar du. I'll show you the real place. It's not for everyone. Just for you and me, baby. That's all I care about. A superstitious guy would never get into this elevator. Ja, vissa trådar leder hit. Så därför så tänkte jag be dig hjälpa mig hålla utkik. Rapportera om det är någon flicka som rör sig med misstänkt mycket pengar eller så. Eller verkar dölja något, liksom. Men vad har hon gjort den där? Vet ni inte ens vad hon heter? Ja, vi har ett tiotal namn. Men jag tror inte att hon använder sig av något av de namnen i den här stan. Nej, det förstås. Hur ska jag veta då? Ja, vad vi vet är att hon är blåögd. Men det är många som är det. Men hon ska se bra ut, säger de som har blivit snuvad utav henne. Vi har minst ett tiotal storkupper anmälda. Så det rör sig om ett par miljoner. Men vad ska hon mälla pengarna till? Ja, de går väl åt. Men det där som jag vill att du ska hålla ögonen öppna. Förr eller senare så avslöjar hon väl sig när hon använder sina stora pengar. Gud, vad spännande! You know, honey, you're really great. You're terrific. You're something else. A hell of a lot better than those skinny Chinese broads from Taiwan. You're welcome. You know those chicks from Taiwan? You think they'd be full of piss and vinegar. I guess their old men hold them down so much they're afraid to move their... You know what I mean. Hey, where are you going? Goodbye. Your money, I mean, you want your money, don't you? You pay at the counter. Where do I pay? Over there, sir. Room 307. Satisfied? What do you think? Good. 500, please. 500 crowns? Inflation even hits a cat house. You know, for 500 crowns, I can buy a whole flock of broads in Taiwan. $500. $500? You out of your skull? Look, man, I'm not stupid. You know, just one word from me to the police, and I'll put you away so long your pecker will fall off. 500 bucks. Here's 200 crowns, and wasn't even worth that. How do you get out of here? How do you get out of here?
The elevator, you son of a bitch! The elevator! Men det går fort. Stopp där, du måste betala. Försvinn härifrån. From time to time, Mister, we meet this problem. And you must understand, we have methods to deal with this kind of thing. And Mr. Lysander, who runs this place, doesn't approve of complaints. Here you get in return 5 restaurant checks. In different amounts, they may be deductible. You know what you can do with them. How the hell do I get out of here? This is Miss Susie. Oh no. Lovely. Beautiful. Excuse me. Ta hand om honom. Hallå? Ja, ett ögonblick. Det är telefon till dig. Ja. Gissa vem det är idag? Frågesport är mig totalt likgiltigt. Det är klart, det kan ju vara lite svårt. Hör du, dina fina gossar, de gjorde ingen vidare jobb, va? Hade du fått som du hade velat så hade jag legat på bårhuset nu. Men never mind. Du, jag ville bara hälsa. Så du vet vem det är när det drabbar dig. Hör du, jag ska bara säga dig en sak. Kommer du ihåg att jag sa håll dina subber borta från Safiren, men det gav du fan i.
Nästa gång så kommer jag inte... Alexander, det blir ingen nästa gång. Har du tid ett slag? Nej. Jag vill bra. Snacka. Du har ju sagt att om det går bra så skulle vi kunna tala om provision. Den är ju väldigt dålig. Med tanke på det belopp som jag tar in. Raraste lilla vänner. Du ska inte använda felaktiga uttryck som till exempel belopp som jag tar in. Inte. Det gör jag ju. Ja visst. Men försök att tänka efter. Vi kan hålla exceptionellt höga priser här. Varför? Beroende på hur den här rörelsen drivs. Jag är direktör för mycket lönande företag. Men kom ihåg att det är jag som gör jobbet. Då ska jag ha en större andel. Mm. Alltid samma misstag. I alla branscher, ja, möjligtvis skomakarna undantagna, så är själva råvaruproduktionen en mycket ringa del av försäljningspriset. Idag är nästan allting en fråga om förpackning, service. Utan mig och min organisation så skulle du förmodligen gå på gatan. Kanske det. Kanske jag skulle ta och öppna eget. Vad säger du om det? Visst, varsågod. Var som helst. Men inte här. Fiska var som helst, men inte i sjön menar du? Ja, just det. Hur verkar det? Det här ser inte dåligt ut. Som vanligt alltså. De som har pengarna slipper att göra fitjobbet. Men tar en av vinsten. Ja, jag kan ju knappast ersätta det, eller hur? Fan, det är ju det jag står och säger. Det är ju jag som måste knulla ihop de där stålarna. Men du, lilla sobban. Jag undanber mig alla vulgära uttryck vid mitt etablissemang. Ska jag undanbe mig de vulgära kapitalist-svingen? Nej, jag känner ju inte alla på kursen, det gör jag inte. Man umgås ju bara med ett par, man kan ju inte umgås med alla. Det påminner mig faktiskt om en liten vers av Hjalmar Gullberg. Sådan är all vänskapsart. En väls bland tusen. Har du, det är ingen som har varit borta speciellt mycket från lektionerna. Ja, jag menar försvunnit och dykt upp igen. Nej, det, jo, det är klart, det är de som har jobb och så. Ungar och familj. Jo, men du, det är en Berit Nyström. Henne har jag tänkt lite på. Är det en blekfis med stripigt hår och fånigt leende? Ja, när du säger det så. Berit Nyström. Men du, vad vill du henne då? Skit i det du. Jag ville bara veta vad hon hette. Hej. Hej. Ja, det är det här, så det är den sista gången. Den här nya pratar om baländska. Ja, skandinaviska snarare. Mm. Är du medveten om vi avtalar? Ja. Bra. Chefen vill ta med. Lysander heter jag. Jag glädjer mig att träffa honom. Vad heter du då? Jag heter Massa. Det må jag gärna säga Tove. Stig på Massa, jag vill gärna tala med dig. Sätt dig. Jag vill bara fråga en sak. Hur kommer det sig att du jobbar här och inte i Köpenhamn? Ja, vi har väl nordisk fällesmarknad.
så är det en god sak att skifta miljö. Det kan brukas över till. Ja, det är en känslig bransch. Man klarar sig inte om man inte har bestämda principer. Det kan jag gott tillstå. Så passar det noga, Madsen. Jag har redan sparkat en brud idag. Bokstavligen alltså. Så är det någon jävla Hallik som har gått i vägen för mig. Olyckligtvis så lever han, men nästa gång så... Ja, du förstår säkert vad jag menar. Ja, tycker jag. Det kan du stole på. Ja, så får jag väl gå ner i bären. Man kan ju inte se det med benen i kors, hvis man ska få någonting gjort som jag plejer att se. Det är någonting med den där nya. Vadå? Jag tycker inte hon är snygg. Jo då, för all del. Jag vet inte vad det är. Har du några referenser? Nej, jag vet inte. Mm. Men du vet ju hur svårt det är att få tag på riktigt läckert kött så vi kan motivera priset. Jag har en underlig känsla, ser du. Vadå? Jag tycker det luktar snuthora. Nej. Nåja. Men ger sig väl. Utmärkt. Tack ska du ha. Du, Madsen är på väg upp min kund. Vad var det jag sa? Hon är snabb som fan. Jag vill att du ska placera henne på 10:an. På 10:an? Mm-hmm. Här kan vi ha det gott. Men nog ingen vidare som skådespelare. Den mustaschen kliar sig. Pjäsen är inte slut än. Mina jobb genomför jag i minsta detalj. Fan vet om inte du hade rätt. Hallå? Den här killen verkar inte vara den typen som behöver betala för sig. Inte mig emot. Du har varit med förr igen? Ja, vet du det, på sjön. Han har några få timmar på sig i hamn. Eller låt oss säga 30 dygn i sjön. Så länge? Ja, från Persiska viken tar det så lång tid faktiskt. Om man ska runda kap. Jag har bara gått på stora tankers. Över 150 000 ton. Och då är Suez för smart. Skulle inte förvåna honom att snyfta bägge två. Var norska du iväg? Vi går från Värtan i morgonbitti. Vet du det på en tanker? Man lägger till på kvällen och så tappar båten ur sig. Allt den har gjort ditt kick. Och besättningen gör det samma igen. Okej, min dräng. Jag syns du har förtjänt ett av det bästa. Ja, men vad fan verkade hon vara proffs? Har jag, om det där är en polisman i tjänst, så ska jag fan besöka till polisen redan imorgon. Ja. Vet ni, ja. Ah.
Okej, Sailor. Okej. Så blir det kunden på hotellet och receptionen. Om jag inte pröjsar då? Hittills har Anna gjort det. Jag kan ju inte tala om, det är ju sista gången jag går på horhus norr om Kap Finnställe. Ja, det är möjligt det håller. Kan inte bedöma det. Nej. Men jag kan ju tala om för att de där typerna inte går omkring och ser skum ut på ytan. Det är skillnad mot skeppsredare och hyreskojare. För att inte tala om, vad heter det? Kulturknuttar. Ja, kanske det. Men vem skulle annars blåsa de där avskummen, om inte jag gjorde det? Fattar du inte att jag vill inte att det ska hända dig något? Jag kanske undrar varför jag ber dig. Nej, det gör jag inte. Varsågod, sitt på. Ola, jag tycker ju alltid att det är intressant att få lära känna mina medarbetare. Det är sött av dem. Ja, det är viktigt också för mig och Kennedy som har ansatt mig. Ja, så här bor jag. Det är klart att jag som chef måste få veta ett och annat. Tillstå att jag är ganska nyfiken att få testa hur du arbetar. Mm-hmm. Chockerar det väl inte? Chockerar mig? Jag syns det är en söt fyr hälsande. Så jag kan gott tänka mig att tillbyda ett förmånligt pris. Men du behöver inte realisera? Nej, det plejer jag inte. Men det existerar ju matinépriser. Jag ska bara gå upp i övervåningen med den här. Om du vill ha en drink så hittar du säkert någonting inne i baren.
Madsen! Ja, här är jag. Bra. Ska vi sätta igång där? Är det så pratsam? Ja, men du är ju proffs. Du behöver inte ha någon uppvärmning. Vad säger som lite spanking? Om du vill så. Jag liker det inte särskilt gott. Kunden bestämmer ju. Ja, det är ju inte så särskilt många som tycker om att få stryk. Det brukas ju mest av impotenta personer. Jag måste ge mig iväg. Jag kommer snart tillbaka. Jag kan ju börja med att klä av det så länge. Vad säger du om det här? Det är väl grann? Ja, det ser bra ut. Ja. Det är pengarna, det är 35 000. Det räknar upp sig. Allt är bråttom. Jag hoppas grannaren inte vill smaka på den här sen. Sander! Skulle behöva något starkt, va? Fan gör du här? Det var som du skulle jag passa över. Stäng av, brottsjävel! Du tog livet av mig. Det är väl ändå ett påstående som jag relativt lätt borde kunna motbevisa, eller hur? I så fall är det knappast din förtjänst, va? Jag skulle bara skrämma dig lite. Du får ge dig iväg. Försvinn. Vad är det där för dumheter? Kom närmare får du se. Ja, du ska inte... Ska vi inte överdramatisera det här? Ja, egentligen så tycker jag att det är synd att vi inte... Jag menar, att vi inte samarbetar. Ja, vad säger du om det? Ha? Det skulle kanske vara något, va? Vad säger du?
Hade han några fiender? Det tror jag inte. Skitprat! Men ni håller ihop i den här sörjan. Så ni tar väl livet av varandra en efter en. Och ingen kommer att sakna er. Vem träffar ni idag på förmiddagen? Det vet jag inte. Jag väntar förresten. Ja, jag väntar så gärna. Det var den där flickan. Ja, hon... Jag förekom där på hotellet. Det hade bara varit en enstaka kväll. Jag tror att de var tillsammans i förmiddags. Beskriv henne. Ja, ganska lång. Snygg. Blå ögon. Ärliga och uppriktiga på något vis. 25 års åldern. Nu, din jävel, ska jag ha tagit dig. Kan det vara hon? Va? Nu har du snutit en bålgeting. Mord kom man inte ifrån. Som helst. Men eftersom det nu var frökens bror så tyckte jag att jag... Jaså, jaha, ja. Ja. Tack då. Tack. Vem är du? Du, jag har letat efter dig ganska länge. Förstår inte vad... Nej, det är klart. Du spökar ut det skickligt. Det måste vara något misstag. Du sa att du var min bror. Ja, lika mycket som du är Berit Nyström. Förstår inte vad du vill. Det måste vara ett misstag. Vi har väl aldrig träffats? Jo då. Det har vi visst det. Närmare bestämt 2 gånger. Ena gången på Arlanda. Andra gången i ett packhus i Göteborg. Skål. Vet inte vad du pratar om. Ska gå och tala om för fru Nardin att du... Det vore jävligt dumt. Jag har nämligen sett saker här som kan vara ganska svåra att förklara för kärringen. Och för andra. Den där tavlan till exempel. Säg, hur kan det komma sig att en fattig studentska som bor i ett av stans billigaste inkvarteringsrum har en äkta Monet på väggen? Den är inte äkta. Du gör inte dummare än vad det är, va? Samma dag den där tavlan försvann hittades min bil utanför huset där tavlan blev snodd. Den bilen hade å sin sida blivit snodd från mig. Av vem?
Kan du säga mig det? Ja då! Du? Vad vill du? Jag vill se hur du ser ut. Utan jumper. Berit, vad är det? Jag har ändrat mig. Va? Får jag krypa ner hos dig? Ja, Berit. Det var hundar på att vänta dig fort. Ja, jag är rätt spontan av mig. Nej, men Berit. Mm. Förra gången var du inte så angelägen, Berit. Nej, men jag satt där inne och ångrade mig så väldigt och blev som ett tryck. Tryck? Mm. Ja, det känns, Berit. Mm. Berit. Är det? Det är hon i ditt rum. Det är bara min bror. En bror? Mm. Har du en bror, Berit? Mm, två stycken. Två stycken, Berit? Jag hade inte berättat det. Det har jag ingen aning. Dina blåa, blåa ögon och din svarta lilla själ. Jag gick på en nit igen fast jag kände dig så väl. Dina tänder låg så vid. Dina ögon glänste blå. Är man då en idiot om man glömmer att min själ är svart som sol? Är man då en idiot om man glömmer att din själ är svart som sol? Thank you.